Tre nya spelare in i truppen, Micke. Vad kan du säga om dem? Jag kan börja med Kenneth Sahore som är en forward, vänsterfotad forward, storväxt spelare. Bra på att ta emot bollen men också bra på att gå i djupled och bra på att komma till avslut. Jag har Sören Riks som är en högerfotad spelare som kan spela både till vänster och till höger. Har också spelat i 10 position men vi ser honom framförallt som en ytterspelare. Pigg, bra steg, också bra på slavgörande passningar och komma till avslut och göra mål. Och sen har vi Diego Calvo som är en pigg en-mot-en-spelare som är bra med bollen och står för mycket energi och skicklighet och framförallt på en kant. Vad är det för status på de här tre spelarna nu? Hur snabbt kan ni få in dem i matchtruppen? Ja, det är både Kenneth och Sören är med i matchuppen mot Åtvidaberg. När det gäller Diego så har hans papper existens inte klar ännu. Men både Sören och Kenneth är med i matchuppen. Om vi då går tillbaka lite till Allsvenskan. Malmö senast, viktig poäng att ta med sig hem i bussen. Det var en väldigt viktig poäng. Det var också en bra prestation. Och vi gick ju för segern, men framförallt så var det en höjning tycker jag, både kollektivt och individuellt. Jag tyckte att vi satte ihop bättre som lag, vi hade ett bättre totalt anfallsspel. Vi hade mycket mer avslut och chanser än vad vi haft på ett tag. Vi hade också mer lyckade actions per individ tycker jag. Mer lyckade passningar, mer lyckade en-mot-en-situationer, mer löpningar i djupled. Och mer rätt procent helt enkelt, vilket jag tyckte jag syndes också. Vi matchade ett bra lag, det laget som leder Allsvenskan. Så att, vi gör en bra match och skapar lägen för att också vinna matchen. Sen så är det starkt att vi i det läget som vi har varit här nu, där vi har haft det lite tyngre, att vi också lyckas vända underläget 2 gånger på bortabana. Så att jag var oerhört stolt över spelarna och deras insats. Utan att vi på något sätt hoppar i taket, att vi var så fantastiskt glada över att vi tog en poäng mot Malmö FF. Utan det var ett tydligt steg framåt och det var väldigt viktigt för IFK. Och nu väntar ny bortamatch, Åtvidaberg borta imorgon. Hur ska ni få med den här energin från Malmö till den matchen? Ja, det är ju att vi har ju, det blir återhämtningsträning och så åker vi här nu ikväll till Åtvidaberg och se till att fortsätta nu och spela vidare på det som vi fick tillbaka i matchen mot Malmö. Och framförallt att vi har en riktning i vårt spel, att vi inte tappar fart, att vi ska framåt i banan. Då måste vi också löpa i djupled och också jobba väldigt hårt. När man har tyngre perioder så stavas det egentligen att man måste göra de enkla sakerna bra och göra det gång på gång på gång. Det är liksom är receptet. Inte ändra för mycket i formen på laget och sådana bitar, utan man jobbar vidare med det och sen så vet vi att kvaliteten finns där. Hur tror du matchen kommer se ut? Och Åtvidaberg är ett lag som är väldigt offensiv på sin hemmabana. Vi är medvetna om att vi måste försvara oss väl och vara kompakta. Som man alltid måste vara i oavsett hur mycket motstånd man möter. Men också självklart så finns det möjligheter att kunna gå på dem och anfalla på ett bra sätt. Så att jag tycker faktiskt att även matchen mot AIK och matchen mot Malmö så får ha väldigt bra inledningar på matchen. Det anger en form av ton. Och den tonen vill vi sätta även imorgon.